Första gången jag får vara i Moriskan. Wow, härligt. Hade inte jättebra koll på vilka morerna var. Har ni det? Läste på Wikipedia. Begreppet morer har på svenska framförallt använts löst som en beteckning på muslimer eller om muslimska minoriteter och så småningom om svarta folkgrupper i allmänhet. Ja, oh, det är så skånskt. Vad ska vi döpa vår finaste sal till? Neiger. Ah, Martin, jag vet inte om det är så politiskt korrekt. Okej, neiger kvinna då. Nej, Martin, du fick döpa chokladbollarna förra veckan. Någon annan som har ett förslag? Moriskan!